Visade kokande på tuben till en kompis går. Han svarade inte på MSN på cirka 3 minuter. Han sa att han skrattade så fan och svarade. Man är inte så snabbt när man skrattar, så skrattar man oavbrutet. Men jag tycker han tycker. Då har han sjuk humor liksom. Alltså det bara man undrar på att bara är det med dig. Alltså du behöver åka på hjärnkirurgi. Yeah, sure. Har du problem med dåliga skämt? Ja. Då kan vi erbjuda dig det bästa sättet att bli av med, eller få med dig dåliga skämt. Ni kan gå in på Geeky Stream, då kan ni alltid få dåliga skämt. En gång i timmen, 24 timmar om dygnet, på Geeky Stream. Din lilla rövhål i eten. Hej så länge. Oh. Ja, det var Magnus. Hallå, hallå. Ja, du tänkte dra ner nu. Snart. Varför? Nu pratar med radioröst. Ja, skitsamma. Ja, nej, men det låter bra. Då kommer jag också. Jajamän. Men ja, du är typ nere vid... Ja. Fumf. Nej, fy nej. Om några minuter bara. Eller? Okej, okay, okej. Okay. Ja, men då... Vad sa du? Åker fram. Om man inte åker bakåt. Ja, ja, precis. Fram och... Ja, men nu går vi inte in på det. Åka fram och tillbaka. Nej, det kan bli väldigt jobbigt. Ja, ja. Det gör vi. Yes. Hej. Hej. Precis. Jag ska bara kolla om ni hör tonen. Ja, det gör ni. All around the world and you suck very big. Dink. All around.
Nej, som sagt, jag ska ner till staden. Jag ska ner och fika på Espresso House. Espresso House heter det. Jag ska ner där och fika lite med en vän. Om du vill, vågar och kan, så kan du slänga in en bomb där, så får vi någonting att göra. Precis. Men jag kommer snart tillbaka, som sagt. Men streamen kommer vara på så länge som möjligt. Ja, en bomb. Du vet, kommer in en bomb. Pff, vad fan är det nu då? Tillbaka med. Ja. Vad är för ny jävla nötter som vill att jag ska ha den här? Så den kommer att bli blåst. Och sen när jag kommer hem så ska jag göra en video om desktop-topia. Det här programvaran till datorn. Men jag återkommer om några timmar. Stay tuned for more fun. Bye! Ett skämt innan. Vet du varför den ena tjejen blev sur på den andra? Jo, för hon fick reda på att den andra hade tagit betalt. Fan, ha det så bra. Så syns vi lite senare. Bye. All around the world. Jag kan gå på. Ja, jag med. Blondinskämt och blondinskämt. Jag tycker alla tjejer blonda idag. Ja. Det kan vara jag som är färgblind också. Jag vet inte. Vad är det för skillnad på en blondin och brunett? Kan du inte se det så är du färgblind. Nej, nu måste jag ta allt. Så jag kommer ha på ljud och allt och ljus och allting än så man kan se att jag inte är här.